Välkomna till Österlen lyser. En idé från Emma Karp Lundström som efter 14 år har utvecklats till en tradition. Det är en återkommande evenemang alla helgonhelgen i år. Över 200 programpunkter i ett 40-tal byar med hundratals ideellt arbetande volontärer som tänder marschaller, arrangerar event, gör ljusshower. Ett fantastiskt utbud där konstnärer, fotografer håller öppet, bjuder in. Allt för att visa att Österlen med omnejd är vaket året runt, är välkomnande året runt och är beredda att ta emot besökare alla dagar på året.